det allvar. Nu är det riktigt allvar, kamrater. Nu lever vi i ett land som har smittats av högervindarna från Europa. Som har fört in ett extremt högerparti med rasistiska värderingar i Sveriges riksdag. Och det gör att nu hårdnar kampen. För ingen tar fighten mot rasisterna mer än vi. Ja, så här sa vänsterpartiledaren Lars Ohly på valnatten när det stod klart att Sverigedemokraterna kommit in i riksdagen. Och sen dess så har varken Lars Ohly eller någon annan av partiledarna debatterat direkt med Jimmy Åkesson. Men nu här i Studio 1 ska det ske. Lars Ohly och Jimmy Åkesson, båda välkomna till Studio 1. Tack, tack. Tackar så mycket. Lars Ohly, varför tycker du så illa om Sverigedemokraterna? Ja, det är ju inget personligt naturligtvis, utan det handlar ju om politik. Det handlar om ett fegt parti som slår neråt och som döljer sina ibland väldigt högerextrema uppfattningar bakom en invandringsfientlighet som enligt dem kan lösa i princip alla problem. Det här är farligt därför att det drar isär samhället och det gör det svårare för oss att leva i ett samhälle som håller ihop och som minskar klyftor och skillnader och där människor känner sig trygga och rättssäkra. Och det är verkligen ett samhälle som jag inte vill leva i. Rasistiska värderingar, hörde vi dig säga här. På vilket sätt är de rasistiska? Det finns generaliseringar som innebär att man pådyvlar människor, till exempel som har samma etnicitet eller samma religion, vissa värderingar som de alltid bär. Och det stämmer ju inte. Kristna människor är väldigt olika, muslimska människor är väldigt olika. Människor från andra kulturer bär inte med sig alla delar av den kulturen. Det finns väldigt stora olikheter mellan människor inom och respektive grupper. Det vägrar Sverigedemokraterna se. Och det är ett rasistiskt idéarv. Jimmy Åkesson, många har ju bilden av er som rasister och när du hör Lars Ohly här, vilket är ditt bästa försvar mot den anklagelsen? Ja, först vill jag säga att jag får vissa obehagskänslor av den här extrema retoriken som vi hörde i inslaget här alldeles inledningsvis där Lars Ohly piskar upp en extrem stämning och som jag menar inte gagnar någon alls. Drar isär samhället, säger Lars Ohly. Jag vill påstå att det är den här extrema retoriken som drar isär samhället. Det är Lars Ohlys annars också väldigt extrema klasskampsretorik som drar isär det svenska samhället och det är ingenting som jag vill medverka till eller bidra till. Men vilken är ditt försvar eller vad skulle du säga till de som säger till er att ni är rasister? Man måste kunna kritisera även den förda invandringspolitiken. Man måste kunna kritisera vissa kulturer och vissa kulturyttringar utan att det är rasism. Utan att det innebär att man också är fientlig gentemot vissa kulturer eller gentemot enskilda individer eller vissa invandrargrupper. Och tyvärr så har debatten i det svenska samhället inte förts på en saklig och civiliserad nivå utan det har varit personer som Lars Ohly och andra extrema vänstergrupper som har fått ägna sig åt att stämpla alla som kritiserar invandringspolitiken som rasister eller främlingsfientliga. Men jag vill påstå att det är slut på det nu, därför att nu så kommer vi att kunna föra ett sakligt och civiliserat samtal ifrån riksdagens kammare och det är jag väldigt glad över. Lars Ohly. Jimmy Åkesson låtsas som om det inte är ett parti som ser invandringen som det enda problemet som förorsakar i princip alla andra samhällsproblem. Men du var ju faktiskt intervjuad av Ekots lördagsintervju 2008. Och då fick du frågan, kan du se ett enda större samhällsproblem som inte beror på invandring? Och ditt svar var ordagrant så här, jag kan inte komma på någonting. Det är ett parti med rasistiska värderingar som uttalar sig. Det är ett parti som vill splittra mellan människor och vill förhindra att vi håller ihop samhället. Den generella välfärden ska gälla alla i vårt samhälle, inte bara några få. Jimmy Åkesson. Alltså, det finns naturligtvis problem som inte hör ihop med invandring. Men däremot så menar jag att man kan inte se massinvandringspolitiken och den extrema invandringspolitik som Sverige har fört under ett antal decennier nu som isolerad från all annan politik. Utan det är klart att den invandringspolitiken har splittrat det svenska samhället. Den har ökat på, framförallt skapat en enorm segregation, ett enormt utanförskap. Det svenska samhället är idag ett splittrat samhälle. Det innebär också enorma kostnader som går ut över våra möjligheter
att utveckla välfärden, att förbättra äldreomsorgen, att förbättra skolan och så vidare. Så att man kan inte se invandringen som isolerad från all annan politik, och det var det jag menade när jag fick den här frågan om vilka samhällsproblem som inte är kopplade till invandringen. Därför att väldigt, väldigt många samhällsproblem är kopplade till kostnader och sociala problem som har uppstått som en direkt effekt av den här extrema invandringspolitiken. Lars Ohly, invandringspolitiken kostar massor som man då skulle kunna satsa på annat istället, säger Jimmy Åkesson. Ja, det där är ju mytbildning kring kostnader och helt bortseende från intäkter som finns förknippade med att människor kommer hit. Vårt samhälle har ju utvecklats i stor utsträckning genom att det har kommit influenser från andra länder. Det har kommit människor hit och arbetat. Vi har fått det bättre genom invandring i Sverige. Men det är sant att vi nu har fått en ökad segregation. Den är framförallt klassmässig. Det är lågavlönade som bor i vissa bostadsområden. Det är högavlönade och välsituerade som bor i andra bostadsområden. Och de här orättvisorna, de här sociala ojämlikheterna, de vill ni i Sverigedemokraterna lösa genom att slå mot några av dem som har det sämst. Istället för att slå uppåt så slår ni neråt, och det är det som är det fega i er politik. Jag tycker det blir lite märkligt när man ser den här segregationen som enbart kopplad till fattigdom och liknande. Så är det naturligtvis inte, utan den hänger ihop med att invandringen har varit för stor på för kort tid, och det har kommit massor med människor till Sverige som naturligtvis flyttar dit deras landsmän finns, och därför har vi fått den här segregationen. Det är till och med segregation på kvartersnivå i till exempel Rosengård, där olika grupper bor extremt segregerat. Det kan man inte koppla till klass, utan det är naturligtvis kopplat till kultur och till identifikation. Och tyvärr, jag kan inte se att Lars Ohly har några lösningar på det här. Och jag menar att någonstans så måste man erkänna grundproblematiken, att invandringen har varit för stor för att vi ska ha kunnat hantera det här på ett vettigt sätt. Och därför så är det viktigt nu att vi för det första får en saklig debatt kring de här frågorna, för den har inte funnits. Men också att vi börjar begränsa invandringen och ta ansvar för de invandrare som vi låter komma in i vårt land. Jimmy Åkesson, innan vi fortsätter samtalet, vi talar om invandrings- och integrationspolitiken. Vi ska ta och lyssna på hur det lät i er valfilm som TV4 först stoppade och sen sände. All politik handlar om prioriteringar. Nu har du ett val. På bilden så syns en ensam pensionär som följs av ett antal muslimska kvinnor med heltäckande slöja. Pensionärerna ställs mot invandrarna. Och Jimmy Åkesson, det är ett högt tonläge i den här filmen. Och ert politiska mål är då att invandrarna ska anpassa sig till den svenska kulturen. På vilket sätt förbättras den möjligheten, tycker du, med den retoriken som ni har använt er av? Så i den här filmen så var ju vårt syfte att visa på den konflikt som finns mellan massinvandring å ena sidan och den svenska välfärden å andra sidan. Det vill säga att man kan inte få båda, utan massinvandringen begränsar våra möjligheter att utveckla välfärden. Och därför så uppmanade vi väljarna att välja mellan just massinvandring och välfärd. Och flera väljare röstade ju på oss och valde därmed välfärden framför massinvandringen. Och sen när det gäller det här med integrationen och hur det här tonläget och så vidare påverkar, jag vill påstå att det är just den här sakliga och civiliserade debatten som vi har saknat i det svenska samhället som på många sätt begränsar våra möjligheter också att lösa integrationsproblematiken. Men tycker du att filmen är ett exempel på en saklig och civiliserad debatt? Det är ett exempel på hur man på 30 sekunder påvisar en väldigt tydlig konflikt som finns mellan massinvandring och välfärd. Men om man inte kan debattera de här sakerna, om man inte ens vågar erkänna de problem som finns, så kommer vi aldrig att kunna lösa några integrationsproblem. Och det måste ju vara det första steget, att vi börjar prata om de här sakerna utan att kasta en massa fula ord till höger och vänster om rasism. Lars Ohly ska få svara på detta nu. Vad säger du, den här valfilmen, tycker du om Sverigedemokraternas syn på det här problemet då? Ja, den är ju så rasistisk som den kan bli. Det går ju inte att komma ifrån. Och jag tycker det är bra när Sverigedemokraterna visar att man trots alla sina bedyranden fortfarande står för en människosyn som är vidrig och som gör skillnad på människor. Och som dessutom slår neråt. Det är det fega i Sverigedemokraternas politik. Men stämmer det inte samtidigt ändå att all politik handlar om prioriteringar, och avsätter man pengar för att ta emot många invandrare så måste man avstå från något annat, som de då påstår här? Det är ju så här att de människor som kommer till Sverige
tar inte jobb ifrån svenskar. De skapar jobb i lika stor utsträckning som vi som bor och lever här. Alla bidrar till ekonomin. Och ju bättre vi får en möjlighet till att använda sina kunskaper i andra jobb inom samhället, att man får en utbildning som man har möjlighet att utnyttja, så kommer vi också att tjäna pengar på att människor kommer hit. Dessutom har vi ett åtagande som alldeles oavsett ekonomin är viktigt. Om vi skulle bli utsatta för förtryck och förföljelse i vårt eget land, så ska vi ha rätten att fly. Den rätten finns i FN:s deklaration om mänskliga rättigheter, och den vill vi värna även för människor som flyr idag. Jimmy Åkesson, jag förstår att det kan vara svårt att föreställa sig ett sånt läge i Sverige, men om vi skulle hamna i det läget som finns i många länder.